En av de många nyheterna som vi på Garmin presenterar här inför säsongen 2011, det är våran uppdaterade data i våra sjökort som heter Blue Chart. Garmin har som första plottetillverkare börjat att använda den helt elektroniska datan ifrån Sjöfartsverket som heter S57. Denna datan är den mest exakta data som finns att tillgå för att kunna producera elektroniska sjökort. Och Garmin är först ut på den svenska marknaden att ha detta i sina fristående sjökortsplottrar. Vi börjar med detta redan nu och de första korten som kommer släppas på marknaden kommer finnas i handeln den 17 februari och framåt. Navigation på havet handlar inte bara om var du är, det handlar också om vart är du på väg. Så vad du får i din sjökortsplotter nu för tiden, det är då möjligheten att söka på intressanta platser. Såväl alltså inom gästhamnar som ute i naturen. Om vi då tittar på olika förtöjningsställen så får vi upp här våra naturhamnar, de är markerade med naturhamn, och vi får också upp befintliga hamnar såsom gästhamnar. Vi kan göra ett exempel och titta på Vrångö. Då får vi upp telefonnumret till Vrångö, vad som finns på Vrångö i form av vatten, elektricitet och så vidare. Vi får också Vrångö på sjökortet så att vi kan ha möjligheten att zooma in och titta lite grann. Hur ser det ut på Vrångö? Och ytterligare ett steg i detta då, det är att vi lägger till satellitbilder. Rena flygfoton, så att när du kommer första gången till Vrångö så får du chansen att faktiskt kunna se hur ser det ut på Vrångö, hur kan jag ta mig dit. Vi ska inte glömma bort att över 50% av alla övernattningar sker faktiskt i naturhamn. Så med den datan som ni har fått ifrån Hydrografika så har vi också då, som jag sa förut, en herrans massa naturhamnar också. Och vi kan ta Kungsö som ett exempel. Kungsö, enastående fin sandstrand, populärt utflyktsmål vid västliga och nordliga vindar. Landförtöjning vid klipporna i söder, bergöglor, skärgårdsmaja, Spång ut i badet. Plats för svajankring finns, även längre ut. I norra delen av bukten är det otroligt grunt. Det här är otroligt viktig information för dels för de som har lite större båtar som vi lägger till, men även för dagtursbåten. Att det finns sandstrand för barnen, det finns en skärgårdsmaja. Vi kan tillbringa väldigt, väldigt mycket tid här ute om vi känner på det. Och självklart också då så får vi en bild över hur ser det ut på Kungsöhamn, och där vi har möjligheten att zooma in och titta i själva bukten hur det ser ut. Och i tillägg till detta så kan vi då be systemet att navigera oss dit. Då trycker vi på gå till och väljer instruktioner till. Då får vi systemet att räkna ut en rutt åt oss för att ta oss till positionen. Och ruttberäkningen, den görs baserat på data som du själv matar in i din sjökortsplotter. Du talar om hur mycket du sticker och hur hög du är. Alltså om du har en segelbåt och en mast så är broar ett alternativ givetvis när systemet ska hjälpa dig att navigera. Så den informationen matar du in en gång i din sjökortsplotter. Och sen så kan du då få hjälp av systemet att göra rutter åt dig direkt till din destination. Och detta är den här funktionen som vi pratar om här. Det är funktionen som finns i alla Garmin-system, för det här ligger i våra nya sjökort. Så att även om man går på den minsta sjökortsplotten som är 4 tum eller går upp på ett stort system med 15 tums skärmar så har man samma funktioner.